kunniga. Och det är ju många som blir författare. Ja, det är många som blir författare. Nästan berinda, inte berinda. Nej, inte berinda. Vad roligt. Kommer ni ihåg Hans Holmér? Grovhuggne. Han gäller på allting där. Och han, den kompisen han hade. Det var en som sa att han har haft häcken full. Han har haft häcken full. Vad håller du på med? Vad håller du på med? Du skulle inte röra någonting. Det är ju inte. Det är skåpet för det. Vi ska ha med dig nu. Vi ska inte ha med dig i detta filmen, har vi sagt. Det har vi inte sagt. Ja, men det här är ju en spelfilm vi har gjort. En längre film. Den är rätt vi tänkte göra nu. Du ska inte vara med i den här filmen. Det har vi snackat om. Du ska vara med i nästa film istället. Du ska presentera den här filmen. Du har 10 sekunder på dig. Gör det nu. Du behöver gå och raka dig. Presentera filmen nu. Du har 10 sekunder på dig. Och klippa dig. Den här filmen handlar om Ragnar och Folke. Och sen i slutet är jag mig. Och då åker jag skidor upp ur backen. Nu lägger vi in en svart ruta här. Va? Vi lägger in en svart ruta här istället. Ruta? Vad är det för ruta? Ni lyssnar till Radio Halland och här i Halmstad har vi just nu ett strålande väder. Men vi har fått in en prognos som säger att ett lågtryck är på väg in över västkustområdet och kommer att påverka morgondagens väder. Det är en strålande dag här i Halmstad och det fina vädret från helgen fortsätter. Så gör även vi här på lokalradion efter nyheterna som kommer närmast nu 9:00. Men det är några minuter kvar dit. Varför inte lyssna på Indira Brinner, en ny rockgrupp härifrån Halmstad. Vad göra, Svea? Ja, jag blir inte med. Men har du inte fundianat en ny busskur? Fläskfilé? Det kan du väl köpa här hos handlaren? Ja, jag ska ta reda på vad han kostar. Du får bara ont i huvudet om du får till stånd, det vet du. Jaså, och du prästen ska med också, joho, joho. Ni lyssnar på Radio Halland och det har blivit hög tid att presentera.
diskutera veckans vinnare på Hallandstoppen. Du och jag på våran strand med Jan Pages orkester. Sänk radion så jag hör om Hilding har ringt. I lokalradion eller man får bara snart höra vad som händer i bygderna. De säger aldrig hur det är i dessa bygderna. Vi talar bara om stan. Det som vi båda länge hade vetat. Lyckan den var vår när du smekte upp min lugg. Vi gick där hand i hand och vi älskade som förr. När himlen var så blå i horisonten och solen glittrade i havet. Den morgonen så var vi väldigt glad och kände vi att vi... Du är här inne. Nej, det kopplar om till biltelefon efter 3 signaler. Så du... Ja, hallå, ja. Ja. Jo, ja. Va? Omkoppling till annat. Ja, men... Jag tar alla viktiga samtal där. Det kan vara från utvecklingsfonden. Så, ta det lugnt alltså. Jobba på du. Ja, men... Ja, jag skulle bara prata med Hilding. Ja. Ja, det är Hilding i bilen. Va? Alltså, det är bara du. Han kunde ju ha tagit inne på kontoret. Va? Jo, jag undrar bara om du har ringt medan Folke har lyssnat på radion. För i så fall så hörde inte jag dig. Vad säger du? Jag hör inte så jävla livet. Vad säger du? Ja, vi tar det där sen nu. Jag har gjort. Vi... Ja. Va? Så börjar det helvetet igen. Gå och sitt här, han sänker. Jag pratar ju med Hilding. Jag vet väl hur det är med dig. Hallå? Hallå? Vad sa Hilding? Hade han några körningar eller? Skulle inte du ut och tvätta bilen? Välkommen in, Augustina! Va? Vad roligt då idag. Det har inte hänt något. Konstigt. Är du Augustina? Du kommer sent idag. Ja, vilket elände. Inte nog med att jag inte har fått en brunn i ögonen. Väckarklockan ringde inte den heller. Ja, du får skaffa dig en riktig karl så du kommer upp på morgonen. Vet du, det har jag haft in och det räcker. Det enda gemensamma vi hade det var att vi gifte oss samma dag. Åh, men så illa var det inte ändå. Illa? Den enda gången han förde in... En strimma ljus i min tillvaro. Det var när han kom in på morgonen och var full och rev ner rullgardinen i sovrummet. Så, är han fortfarande på sjön eller? Han är väl du. Har du fått hem några nya trisslotter? Jajamensan, nya trisslotter och ny kurv. Jag ska ha en trisslott då, men det ska vara en med vinst. Åh. Det blir nog vinst. Ja, den sista luckan den öppnar när jag kommer hem. Det är sant, det var en bete centralstyrd karv ifrån Stockholm. Den är gjord i Johanneshov alldeles för Globen. Jojomensan. Nej. Egentligen så var mitt ärende bara fråga åt Svea vad du tog för fläskfilén. Ja, den är billig. 108 kronor kilot. 108 kronor?
De Svea och var till stan i lördag så där tog de bara 95.